Det är äventyrsdags. Häng med. Om ett ögonblick. Klimatmästarnas guide till att återställa naturen. Visste du att oavsett var vi lever kan alla göra något för att skydda miljön? Det första steget är att lära sig om vad vår lokala livsmiljö behöver för att hålla sig frisk. Vi måste även känna till riskerna som nedskräpning eller föroreningar. Och om det finns något mer som vi måste se till att skydda, som fler blommor, vatten eller djurliv. Ta reda på mer på cartoonnetwork.se. Bli en klimatmästare idag och gör skillnad i världen. Det är äventyrsdags. Häng med! Här och nu! Äventyrsdags, kom ta din vän. Vi åker till ett avlägset land. Hunden gick och människan fin. De har så roligt jämt. Äventyrsdags. Äventyrsdags.